Audi R6 versus LP 560. Lägger du i vänsterfilen. Redo? Okej, okay, Audi R6 versus LP 560. From 60 km per hour. Kicka. Försöka köra om honom bara som man ser, så jag kan följa med på bild på film. Och ja, exakt, bara köra förbi honom. Sen glida förbi. Jag har den filmen som finns, man kan kolla den.